Vi arrangerar Krigshjärta livet Made in Hesbrand som utspelar sig i Halmstad medeltidsby i augusti i år. Som ni kan se här bakom oss så kan man få veta mer om man går in på hemsidan. Vi har också en Facebookgrupp, eller så kan man hugga tag i någon av oss efter livepresentationen. Ja, det här livet kommer alltså utspela sig på en bruksort i det fattiga Hesbrand. Där vardagen den domineras av arbetet på den lokala manufakturen. Den här manufakturen den ägs inte av några hästbrännare. Icke. Den leds av rika dönlänningar från Storjakoven. Arbetet ser visserligen maten på bordet. Men dåliga villkor och den här känslan av maktlöshet de gör att missnöjet växer sig allt större hela tiden. På förmiddagen innan livet börjar så kommer vi ha några workshoppar med ämnen som är relevanta för livet. Såsom kulturspel, relationsskapande, musik och slagsmål. Livet passar sig även för de som inte kan svenska. Den lokala dialekten hesbrändska representeras på livet av engelska. Och alla kan tala och förstå dem, den dialekten. Men vissa föredrar att prata allspråket som representeras av svenska. Vårt mål är att skapa ett lite mer realistiskt live som visar upp de smutsigare delarna av krigshjärtavärlden. Under livet kommer vi dels få uppleva vardagen på manufakturen, dels kommer vi få uppleva vad som händer när allt ställs på sin spets och vardagen vänds upp och ner. Detta är ett live om konflikt, utsatthet, gemenskap, motstånd, fattigdom, maktlöshet, våld och kampen för en bättre tillvaro.